Sådär. Då ska jag bestämma symmetrilinjen utan att rita upp eller multiplicera ihop uttrycken. Och då är det så här att Och Symmetrilinjen ligger mitt emellan de båda nollställena. Och Nollställen här, det har jag när x är 3 för då blir den här noll. 3 minus 3 gör 0 och då blir allt 0. Eller om x är minus 9. Så Mitt första nollställe är alltså då minus 9 och andra nollstället är 3. Och mitt emellan de här två så har jag symmetrilinjen. Och Symmetrilinjen kan jag då få genom att addera de här båda nollställena och dela med 2. Så 3 plus minus 9 genom 2. Det här är då minus 6 genom 2 som är lika med minus 3. Så svar. Symmetrilinjen är X lika med minus tre.